Nu ska vi få lyssna på förmiddagens första föreläsare, Göran Högberg. Göran är läkare, forskare och barn- och ungdomspsykiatriker. Göran har en särskild inriktning på psykoterapi vid depression, självmordstankar och psykologiska trauman. Han har tidigare varit med i riktlinjearbetet inom barn- och ungdomspsykiatrin och lämnade själv in en kritisk remiss på Socialstyrelsens riktlinjer för ångest och depressionsbehandling, vilket vi har publicerat på vår hemsida. Idag får vi lyssna till Görans framställning som har titeln Depression, ångest och suicidalitet hos unga. Varmt välkommen. Välkomna alla. Och jag heter alltså Göran Högberg och kommer att prata om depression, ångest, suicidalitet hos unga. Ska vi se. Så det funkar. Och jag har skrivit en reservation till Socialstyrelsens riktlinjer. Hör ni mig bra? Bra. Jag vet inte hur nära jag ska vara. Hörs det så här? Bra. Och det kan man hämta från den här adressen som tillhör den här föreningen som ordnar mötet. Och föredraget kommer att beröra smärtsamma erfarenheter så att skydda dig och ta hand om det väl efteråt. Och depression delas i barnpsykiatriska riktlinjesammanhang upp i måttlig, medelsvår och svår. Och 2006 godkändes ett SSRI-preparat, fluoxetin, för barn och unga med depression. 2010 utfärdade Socialstyrelsen riktlinjer som då sa att vid medelsvår egentlig depression bör hälso- och sjukvården erbjuda barn och ungdomar läkemedelsbehandling med antidepressiva. Som ni märker kommer jag säga samma sak som står. Det är ett bra sätt att hålla tiden. Socialstyrelsens riktlinjer riktar sig till beslutsfattare inom hälso- och sjukvård, medan Läkemedelsverket ger rekommendationer som då är praktiska i den kliniska vardagen tillämpbara kunskapsstöd till förskrivare. Alltså mera direkt att tala om vad man ska göra. Och riktlinjen från Socialstyrelsen 2017 fortsätter inriktningen från 2010. Det är egentligen bara en upprepning. Och den säger att hälso- och sjukvården bör erbjuda behandling med fluoxetin till barn och ungdomar med medelsvår till svår egentlig depression. Läkemedelsverket specificerar då och rekommenderar vid medelsvår till svår depression 2-4 veckor av PB, och PB är då psykopedagogisk basbehandling som omfattar psykoedukation, rådgivning etc. Om det inte räcker så erbjuds fluoxetin. Om inte det hjälper så prövas andra SSRI-preparat. Vad sa då den europeiska centrala läkemedelsmyndigheten EMEA, nu EMA, vid godkännandet av fluoxetin till unga? Och då sa man att behandling med antidepressiva läkemedel bör endast erbjudas barn eller ungdomar med måttlig till svår depression i kombination med samtidig psykoterapi. Läkemedelsverket och Socialstyrelsen förutsätter inte samtidig psykoterapi vid medicinering till skillnad från EMAs rekommendation. Hur gick det sen? Här är antalet individer per 100 000 i åldern 15-19 år. Ska se om den här funkar då. Så, det här är då kvinnor och det här är män, pojkar och flickor. Och ni ser att det är ungefär dubblat. Först kan man se att flickor får dubbelt så mycket som pojkar av SSRI, som då i huvudsak är fluoxetin. Och utskrivningen har då fördubblats under den här 10-årsperioden. Antalet individer per 100 000. 80% av SSRI till barn och unga skrevs ut av barn- och ungdomspsykiatrin. Det betyder alltså att BUP har följt riktlinjerna om att erbjuda SSRI till deprimerade barn och ungdom och unga. Och det är klart, riktlinjer är till för att följa, så att det är rätt. Det här blir BUPs program vid antidepressiv medicinering då man omformar det till lokala program. Psykofarmakologisk behandling, instruktion från BUP i Stockholm. Först fluoxetin i stigande dos upp till 60 mg. Om det inte blir någon effekt då, byte till annat preparat. Sertralin, om inte det fungerar, escitalopram. Om inte det fungerar, tillägg av annat preparat. Bupropion, mirtazapin, duloxetin. Om ingen effekt då, remiss för litiumbehandling.
Och sen, alltid efter tillfrisknande, fortsatte SSRI i 12 månader. Resultatet då? Nu finns det resultat, det som Lena nämnde, från långtidsuppföljning av perioden med dessa riktlinjer. Alla barn mellan 10 och 17 år med en depression eller ångestdiagnos i vården, alltså läkemedelsregistren från Socialstyrelsen, följdes upp under de följande 10 åren. Av dem som mellan 2007 och 2013 fick diagnos på depression, av dem fick då 68% av flickorna och 65% av pojkarna SSRI. 16% av flickorna och 12% av pojkarna fortsatte med SSRI i minst 3 år. Det är alltså en lite mindre grupp som får en längre medicineringsperiod. Av flickorna med depression 2006 fick 82% psykofarmaka. Det är alltså under 10 år. 23 gjorde självmordsförsök och 0,6% dog i suicid under de 10 åren. I den svårare gruppen, flickorna med både depression och ångest, samsjuklighet kallas det ibland, men i princip är det nog samma tillstånd, fick 86% psykofarmaka, 31% gjorde självmordsförsök och 2,6% dog i suicid under de 10 åren. Överrisken jämfört med kontrollgruppen var då 26 gånger. Av pojkarna med depression 2006 fick 72% psykofarmaka, 11% gjorde självmordsförsök och 1,4% dog i suicid under de 10 åren. De svårare drabbade pojkarna med både depression och ångest 2006 fick då 68% psykofarmaka, 10% gjorde självmordsförsök och 5,1% dog i suicid under de 10 åren. Överrisken var då 25,5% jämfört med kontrollgruppen. Gruppen med svår depression återfinns nog i hög utsträckning bland ungdomar som finns i fosterhem, på HVB-hem och på SIS-institutioner, de placerade barnen. Här har riktlinjerna slagit igenom kraftigt med ökad medicinering som resultat. Här kan ni se. Ja, under 10-årsperioden. Och den svåra gruppen, flickor som är placerade hela nian, det är den här tjocka lila linjen, så börjar det här. Och så går det upp dit upp. Det är en 10-dubbling under den här perioden för den här utsatta gruppen. Resultatet visar sammanfattningsvis att en grupp, sannolikt de med svår depression, fick antidepressiva under lång tid. Gruppen hade en hög frekvens fullbordade självmord över tid. Hur förstår detta? Vi måste undersöka möjliga bra och möjliga dåliga verkningar av SSRI-medicinering. Positiv verkning kan det finnas. Hos vuxna finns nu flera stora så kallade metaanalyser där man analyserar resultatet från flera studier. En genomgående begränsning i dessa studier är att fall med svår depression, med självmordstankar och självmordsförsök oftast inte finns med. Det är inte kliniska patienter utan det är rekryterade med uteslutande av svåra fall. Nyttan med SSRI hos vuxna jämfört med placebo mäts i allmänhet med Hamiltons depressionsskala. 17 frågor med tillsammans 54 möjliga poäng. Jakobsen publicerade en artikel. Han sa att det fanns ingen klinisk meningsfull effekt på depressionssymptom. Och resultatet var att skillnaden mellan SSRI och placebo var 2,25 skalsteg i Hamiltonskalan. 8 anses som minimum för upptäcka effekt. Cipriani 2018 sa att alla antidepressiva var mer effektiva än placebo. Resultatet i den översikten var att skillnaden var cirka 2 skalsteg i Hamiltonskalan. Hieronymus 2016 påstående i rubriken till artikeln genomgående överlägsenhet, consistent superiority. Då studerar man bara en fråga i Hamiltonskalan, nedstämdhet efter 8 veckors behandling. Nedstämdhet i Hamiltonskalan, vad är det och det? Det är en fråga med 4 alternativ. 1. Ingen nedstämdhet överhuvudtaget. 2. Framkommer enbart vid direkta frågor. 2. Patienten berättar spontant om sådana känslor. 3. Patienten förmedlar även dessa känslor med kroppsspråk. Och 4. Patienten förmedlar nästan enbart dessa känslor, både i ord och kroppsspråk. Svar nummer 1 kan betraktas som normalområde. De flesta kan nog bekräfta nedstämdhet ibland vid direkt fråga.
Skillnaden för SSRI före och efter 8 veckor blev samma som för placebo. Bägge grupperna förbättrades från alternativ 2 till alternativ 1 på Hamiltonskalan. Inom fråga 1 fanns en liten skillnad, cirka 0,4, till SSRIs fördel. Barn och unga, den stora bestämmande studien där var TADS. Skalan hette Children's Depression Rating Scale Revised, CDRSR. Den motsvarar Hamiltonskalan inom barn- och ungdomspsykiatri, kan man säga. Och TADS är alltså Treatment for Adolescents with Depression Study. Och den genomfördes av National Institute of Mental Health. Alltså den var inte industrisponsrad, till skillnad från, tror jag, faktiskt alla andra studier inom barn- och ungdomspsykiatrin och farmakologi. CDRS mindre än 60 är då måttlig depression. Här var också olika rekrytering, också annonsering och ej med ökad självmordsrisk. Så även här var selekterad grupp där de svåra fallen inte var med. Och här är resultatet då efter 12 veckors randomiserad behandling. Här, ni ser, här är då gränsen för svår depression, så det är måttlig depression. Och icke-depression, alla får 17 som grundläge i skalan. Man kan inte svara mindre än 1. Men 20-28 anses vara liksom icke-depression. Så ni kan se här, fluoxetin går från måttlig till lätt depression. Placebo går också från måttlig till lätt. Det finns en viss skillnad. Men ingen av grupperna i genomsnitt når icke-depressionsområdet. Ingen av behandlingarna ledde alltså till ett genomsnitt under depressionsgränsen. Och det fanns ingen statistiskt signifikant skillnad. Dr. Vitiello från TADS och National Institute of Mental Health sa: "The difference translates into a number needed to treat of 10. Detta betyder alltså att 10 barn måste behandlas för att ett ska få en bättre effekt än om det behandlats med placebo." Samma resultat i andra studier. En systematisk genomgång av 16 studier av behandling med barn och barn med depression med SSRI visar att skillnaden jämfört med placebo knappt var märkbar. En Cochrane-rapport från 2014 som sammanfattar 19 studier med tillsammans över 3000 deltagare summerade: "The evidence for the effectiveness of newer generation antidepressants compared with placebo in the treatment of depressive disorder in children and adolescents is not compelling." Det är alltså inte övertygande. "The overall effects of antidepressants compared with placebo were not modified by drug." Ungdomarna själva då? De svarar då i självskattningsskalor. Det finns bedömarskalor då, terapeuten eller någon annan bedömare säger. Eller ungdomarna själv. Och man gick igenom det ett antal studier. Spielmans tittade på det. Det visade sig att ungdomarna själva angav samma resultat för SSRI som för placebo i alla bedömda studier. Det vill säga att SSRI har samma effekt som placebo enligt ungdomarnas egen bedömning. Till negativa verkningar. Först då självmordsrisken. Cochrane-rapport. Cochrane är alltså sammanställning av ett stort antal studier inom en internationell sammanslutning. "There was evidence of an increased risk of suicide-related outcomes for those of on antidepressants compared with those given placebo." TADS, den stora behandlingsstudien med cirka 100 deltagare i varje grupp. TADS var liksom den stora gyllene studien inom barnpsykiatrin, den alla skulle följa. Den visar att det var signifikant fler självmordshändelser som definieras som nya självmordstankar och självmordsförsök i gruppen som fick SSRI jämfört med gruppen som fick placebo. Nästa bild kommer att ha en tydlig ritning av figuren i Vitiellos artikel om detta. Den visar cirklar som nytillkomna självmordstankar och kvadrater som självmordsförsök. De svarta fyllda är ungdomar som stod på fluoxetin, de ofyllda är placebo eller enbart KBT. Och här ser ni hela studien, alltså 12, upp till 12 veckor randomiserad, sen avslutas placebo och så blandas grupperna lite grann. Hela gruppen följs till 36 veckor, 9 månader. Allt med svart är fluoxetin, allt öppet är KBT eller bara placebo. Och allt fyrkantigt är självmordsförsök, allt runt nytillkomna självmordstankar.
Ni ser en underlighet. Här står det plötsligt, svart i placebogruppen. Det är helt enkelt att placebopatienter har överförts till fluoxetin. De har fått fluoxetin. Sen i en del redovisningar inom TATS hade man den underliga idén att man räknade alla de här som placebo och jämförde dem med fluoxetin och sa att det var ingen skillnad i självmordsrisk. Men jag tog och tittade bara på den randomiserade kontrollerade delen, bara fluoxetin mot bara placebo. Det vill säga vi kan konstatera under studiens 9 månader 36 självmordshändelser, 17 självmordsförsök hos de som stod på fluoxetin. I gruppen som enbart fick placebo eller KBT förekom 8 självmordshändelser, varav 1 självmordsförsök. Så här ser det ut i den här gruppen. Vi renodlade. Vi tar bort de som står på fluoxetin. Så här är det rent placebo. Och här är de som står på fluoxetin. Och då har vi 12 självmordshändelser i fluoxetingruppen och 3 i placebogruppen. Skillnaden var statistiskt signifikant. Vi ser. Här var det 2-3 självmordsförsök sen nytillkomna självmordstankar. Här var det 3 patienter med nytillkomna självmordstankar. Och det här redovisas i TADS i en fotnot i en av artiklarna. Så att det är redovisat, men det är inte direkt framträdande redovisat. Utan ganska diskret. I en studie på barn och unga från USA visade sig att 2,5% av de som började med fluoxetin, 3000, alltså en jättestudie på upp mot 60-70 000 ungar med olika slags antidepressiva. Men 2,5% gjorde alltså ett medicinskt vårdkrävande självmordsförsök inom ett år. Siffrorna var likartade för alla andra antidepressiva. Inget var bättre i det här avseendet än något annat. Och i Sverige då, vad gäller barn mellan 10 och 19 år, under 2003 till 2010 så dog 438 barn i självmord. Av dessa hade 59 stycken SSRI i blodet vid obduktion, alltså 13%. Om vi jämför det med hur många som under den tiden fick SSRI utskrivet, alltså 40 000. Det ger att det dog cirka en patient i fullbordat självmord per 1000 behandlade med SSRI, en frekvens på 1 promille. I TADS visades att risken för självmordshändelser var större vid depression som inte blev bättre. Alltså de svåra fallen hade en större risk för dåligt utfall. Slutsatsen är då att vid svår depression är SSRI-medicinering att betrakta som high alert medication, det vill säga högriskmedicinering. Sen kan man säga, vi går över till andra system och biverkningar, att SSRI-behandling är ett slags experiment utan kontroll där det framkommer allt fler verkningar från serotoninsystemet hos människan. Saker man inte kände till tidigare. Här nämns några. Känslolivet. Huvudeffekten av SSRI-preparat är att de dämpar känslor, både positiva och negativa. De framkallar så kallad anhedoni, minskad förmåga att känna glädje. Känsloavstängningen med SSRI kan leda till apati hos barn. Sömnen blir sämre, mardrömmar kan öka och det uppträder ibland skrämmande mardrömmar som inte kan skiljas från verkliga händelser. Det vill säga barnet vet inte om skrämmande händelser händer just nu eller på riktigt eller om det är en dröm. Det är en slags nattlig hallucination. Det här är något som jag märker ofta med ungdomar när jag pratar med dem. Det finns inte beskrivet, men det är något annat än mardrömmar. Patienten är ett mellantillstånd. De upplever att allt är på riktigt. Men de är självverket i en mardröm eller en slags hallucination. Och det kan sitta i timmar och upplevs mycket skrämmande av patienterna. Minnet kan störas av SSRI-medicinering så att förmågan att läsa, hålla föredrag och minnas sin personliga historia försämras. Sexualiteten försämras ju ofta bland vuxna med SSRI. Det är även vanligt hos unga men mindre studerat, vilket är negativt med tanke på ungdomarnas utforskande av sin sexualitet. SSRI ger negativ påverkan på tillväxten av ben med sämre mineralisering. Detta är viktigt eftersom skelettstyrkan för livet byggs upp i tonåren. Man bygger upp sitt skelett och sen får man underhålla det. Tonåren och unga vuxna bygger upp det. I en genomgång av över 100 000 ungdomar
visade sig att det förelåg en ökad risk för typ 2-diabetes hos de som använde SSRI. Och risken ökade med längden på behandlingen, den dagliga dosen och den sammanlagda ackumulerade dosen. SSRI ger en ökad blödningsbenägenhet genom påverkan på trombocyterna. SSRI försämrar immunförsvarets funktion och detta kan leda till ökad infektionskänslighet. Bör vi vara försiktiga med långtidsmedicinering? Hjärnan hos ungdomar är fortfarande under utveckling med så kallad pruning, det vill säga beskärning, trimning och utveckling av hjärnans kopplingar. Därför anses det riskabelt för unga med längre exponering för psykotropa substanser som alkohol, cannabis, nikotin och rimligen även psykofarmaka. Hos vuxna finns det misstänkta långtidseffekter av SSRI. Medicinering, kronisk depression, kroniskt nedsatt sexualitet, demensutveckling och förkortad livslängd. Med tanke på den växande hjärnan hos barnen bör vi kanske vara extra försiktiga. Det är nödvändigt med en god rapportering av misstänkta biverkningar. Och misstänkta biverkningar kan rapporteras av patienten, läkare och sjuksköterskor. Tyvärr finns inte biverkningsrapporteringen inbyggd i alla datajournalsystem, vilket bidrar till en bristfällig rapportering från sjukvården. Här har Läkemedelsverket gjort en bra sak. De har ett bra biverkningsformulär som man kan ladda ner. Och det omfattar både SSRI och neuroleptika. Så här ser det ut. Du behöver inte titta på allt. Men det omfattar då frågor som också nedstämdhet förstås, men också sånt som minne, sånt som självmordstankar, sånt som mardrömmar, sexuell påverkan etc. Så att det är mycket användbart. Själv har jag gjort en modifierad version med fokus på SSRI hos barn och unga. Det kan hämtas på den här föreningens hemsida. Länken går dit. Kan SSRI funka? I min kliniska erfarenhet vid BUP öppenvård har jag noterat att de enstaka tillfällen kan vara till nytta. Ofta är effekten övergående och ibland tillstöter biverkningar. Alla allvarliga biverkningar måste ju rapporteras. Vad gäller självmordshändelser så måste utifrån de vetenskapliga studierna följande händelser rapporteras som misstänkta biverkningar. Nytillkomna självmordstankar, nytillkommet självskadebeteende, självmordsförsök, fullbordat självmord. Detta sker sannolikt inte. Kanske ändrat nu, men för ett antal år sedan tittade jag på det här. Jag gick igenom Lex Maria-utredningar efter självmord hos barn och unga under 2009-2011. Cirka 80% hade barnet SSRI-medicinering. Det visade sig sen att inte i något av dessa fall hade gjorts en anmälan om misstänkt biverkning till Läkemedelsverket. Sen är det viktigt när vi tittar på depression och ser att det är kanske olika grupper som ska behandlas och förstås på olika sätt. Om vi ser utvecklingen av självmordstankar, här är en grupp ungdomar som varit inlagda på psykiatrisk klinik, så många av dem har säkert haft självmordstankar och i alla fall haft en allvarlig psykiatrisk bild. De följde man i antal år upp till 30-årsåldern, 180 stycken. Och då utvecklas de här över tid i fyra grupper. En med hög risk som var hög under ett antal år, sen långsamt minskade. Och en där risken ökade mer allt eftersom, över tid blev värre och värre. Och en där risken snabbt minskade, blev bättre. Och en som var låg från början och fortsättningsvis var låg. Vi kan renodla det här lite grann. Så att här har vi då gruppen. Och så kan vi se över 10 år eller mer än 10 år till och med. Så 80% blev allt bättre avseende självmordsrisk och andra faktorer också, psykiatrisk sjuklighet. Bra prognos alltså. Fast de var allvarligt sjuka hade självmordstankar. Men en mindre grupp, 20%, hade dålig prognos, självmordsförsök, kronisk psykiatrisk sjuklighet. Och i gruppen med hög risk fanns mer utsatthet för sexuella övergrepp och mer hopplöshet än i gruppen med låg risk. Så vi ser alltså att vi har två grupper, en med god prognos, en med dålig prognos. Mellan 40-60% av ungdomarna blir bra på placebo i behandlingsstudier. Sannolikt är detta resultat i huvudsak en naturlig återgång till medelvärdet, det vill säga naturligt tillfrisknande.
Vilken ofarlig och sympatisk behandling som helst kan du uppnå detta resultat. Och då förstår ni hur svårt det här med forskning och så. Om vi forskar på den här gruppen, utesluter de svåra i studierna och på dem, så blir det ett bra resultat. Men är det tillämpligt på dem sen? Det är kanske helt olika grupper. Behandlingsstudier visar att mellan 20-40% inte blir bra oavsett metod. Denna grupp kallas ibland terapiresistent. Det är denna grupp som är den viktiga att nå bättre resultat med. I TAS var 40% av ungdomarna fortfarande deprimerade enligt skalan, även om de var lite mindre efter 9 månader. Det är möjligt att vi måste se depression som 2 sjukdomar. En med ett normalförlopp med normalisering och god prognos och en med ett allvarligt förlopp, kumulativt värre eller långsam förbättring med ökade risker över tid. Kanske D1 och D2. Det är denna grupp D2 med kvarstående ångest och depression som är i riskzonen för självmordsförsök och allvarliga psykiska problem som vuxna. Det vore en oerhörd vinst för framtida psykisk hälsa, både för individen och samhället, med en effektiv behandling för denna grupp tidigt, barn och ungdomar. Man identifierar gruppen med svår prognos och hjälper dem. Det brukar kallas sekundärprevention. Och psykoterapin då? Man brukar gruppera psykoterapi enligt psykodynamisk terapi eller kognitiv beteendeterapi. Det finns många andra psykoterapier och denna uppdelning är tveksam numera. Det finns nu mer fokus på mekanismer, vad är det som hjälper, och på behovet av individualiserad behandling. Olika ungdomar kan behöva olika slags behandling. Och en översikt över alla studerade former av psykologisk terapi för unga de senaste 50 åren visade vid depression obetydlig effekt i jämförelse med kontrollbehandling, alltså samma som SSRI. Obetydlig effekt. I TATS till exempel visade KBT i jämförelse med placebo ingen skillnad. Men det finns även andra rapporter om bra effekt av till exempel dialektisk beteendeterapi för ungdomar, familjeterapi och psykodynamisk terapi för mindre barn. Men det här är ett område för utveckling och mer forskning. Vi kan inte säga att vi vet, vi kan inte säga att vi kan erbjuda effektiva bra metoder som läget är nu. Säger vi det, då är det inte sant. Depression hos barn och unga, det är mest händelse- och situationsrelaterat. Livshändelser, aktuell stresssituation. Här är kliniska erfarenheter som jag har då lite osystematiskt själv tänkt igenom, så kan man säga att jag möter 3 slags depressioner hos ungdomar. En grupp är mycket trötthet. Och här kan det finnas kroppsliga sjukdomar som orsak, till exempel infektioner eller skallskador. En stor grupp med psykisk överbelastning, med sömnsvårigheter, mardrömmar, grubblerier, ångestattacker, traumatiska minnen, fysiska symptom. I denna grupp föreligger det ofta minnen av traumatiska upplevelser som våldtäkt och mobbing. En grupp med en stark känsla av tomhet och psykisk isolering finns ibland. Eftersom det inte finns stöd för en överlägsen metod, så är det viktiga kvaliteten i det specifika patientbehandlarmötet. Om det blir bra resultat med den här ungdomen, den här terapeuten och den här metoden, då är det ju bra. Det är resultatet och inte metoden som måste stödas. I en fallserie med 14 självmordsnära och självskadande unga på BUP noterade vi under behandlingens gång allvarliga trauma i alla fall. Och de fanns inte initialt, men de kom under behandlingen. Så kom det fram. 10 av dessa var kriminella, 5 våldtäkter, 3 fall av allvarlig mobbing, 1 väpnat rån och 1 bevittnat mordförsök. De övriga fallen var svåra sorgereaktioner. Självmordstankar, alltså just det stadiet, tillstånd patienter är när de får självmordsimpulser. Det är ett särskilt ångestfyllt sinnestillstånd som kan vara dolt i vardagen. Det märks ju inte, men det märks i vissa stresssituationer. För att ändra detta symptomgivande tillstånd krävs aktiva tekniker som kommer åt själva självmordstankarna. Sannolikt krävs för en sån behandling inriktning på kroppsliga reaktioner, förmåga till lugn andning, sorgebearbetning, fokusering på humörregleringsförmåga, inre bilder, störande tankar, traumabehandling, relationsbehandling. Och metoder måste man också tänka brett. Aktiva tekniker som andningsträning, drömbearbetning, bildterapi, psykodramaterapi, lekterapi, dramaterapi, inre visualisering och även andra aktiva kreativa terapiformer som musik, dans, litteratur etc. Expressiva, konstnärligt inriktade terapier omfattar både det kroppsliga upplevandet, man går in i sinnena,
och också uttrycket, hur man agerar för att ändra saker. Också träna fantasin, vilket är nödvändigt för att kunna förändra negativa tankar om framtiden. Måste man träna sin fantasi och kunna tänka andra bättre scenarier. Så att man måste träna fantasin också, för det är nödvändigt för att utveckla andra mindre destruktiva tanke, upplevelse och handlingsmönster. Och gruppterapi kan vara ett mycket starkt och bra stöd. Psykoterapi riktat direkt mot självmordstankar är ett utvecklingsområde. Bland annat förekommer nu kombinationer med tidigare inte använda psykotropa substanser. Det är jag inte inne, utan jag försöker utveckla psykoterapeutiska varianter. Jag deltar i ett renodlat psykoterapeutiskt utvecklingsprojekt med humörregleringsinriktad kognitiv beteendeterapi. Och det är då affektiv psykoterapi, kallar det förut, med ett öppet tillgängligt protokoll som fokuserar på att förbättra förmågan att reglera humör, att byta, att komma ur humörtillstånd, kunna växla. Vidare ingår träning att behålla positiva känslor, att släppa negativa. Genom tillämpad minnesåterkonsolidering bearbetas minnen av negativa händelser och fantasier. Minnesåterkonsolidering är att man kommer ihåg ett minne på ett nytt sätt inom en kort tid. Sen kommer man tillbaka till på det gamla sättet. Kan man förändra valören genom att också lägga till positiva faktorer i den här återuppväckta minnet, så kommer man ihåg det på ett bättre sätt. Så blir det mindre störande. Det är minnesåterkonsolidering. Vad kan göras då på kort sikt? Föräldrar och barn kan planera vården aktivt och bestämt utifrån sina preferenser tillsammans med vårdgivaren. Föräldrar och barn kan vid medicinering begära kontinuerlig kontroll och rapport av biverkningar med ett strukturerat formulär. Vid psykoterapi som inte fungerar kan föräldrar och barn utveckla dialogen med terapeuten för att förstå hur de tillsammans kan komma vidare och eventuellt enligt principen om matchning hitta nya kombinationer. Vad passar bäst? Vad kan göras på längre sikt? Bland annat konstatera att risk-nytta-balansen för SSRI till barn och unga är negativ. Därför måste riktlinjerna göras om. Se till att patientsäkerheten ökas genom biverkningsrapportering i journalsystemen och som centralt patientsäkerhetsarbete. Utveckla nya effektiva psykoterapiformer på bred front för svår depression och ångest hos barn och unga. Och kanske också reflektera över vårdens organisation för ångest och depression i denna grupp. Tack för uppmärksamheten.